Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till Happy Wheels igen. Det har kommit, vad är det? 7 nya feature levels i Happy Wheels nu. Så jag tänkte köra dem för er. Feature levels, det är alltså lite så här mer avancerade banor som har valts in att platsa bland de... Ja, ni vet vad det är redan, så vem bryr sig. Jag sa inte vad den första hette nu, jag bara tryckte och körde. Men okej, okay, här ser vi bra ut. Okej. Vad är det här för något? What? Åh! Ah! Det är sånt där som du står ju. Kan du vänta lite med allt? Måste du vara på allting så fort det? Är det? Kan ta bort musen där kanske lite. Okej. Soul of a nameless Segway guy. Aha. Vad är detta då? Ah! Ah! Det går alldeles för fort. Jag hinner inte. Testa en gång till. Kan vi... Haha! Jag står emot dig! Och du dog just av ditt eget spjut. Väldigt bra jobbat. Väldigt bra jobbat. Vad är det här för något? Men du, kan jag få komma förbi här eller? Jag känner att jag gärna vill komma förbi just nu. Flyt! Vad händer? Vad händer man? What? Men du. Nu är det dags att du flyttar på dig tyvärr. Nej, går ingen vidare. Inte alls. Oj. Aj, aj, aj. Nu kanske att jag bara står dem här. Det borde gå. Haha! Oj. Det gick nästan. Au. Shit. Allt det här är från en enda person med. Det är hemskt. Så, nu. Nu, så. Så där. Bra så. Och så över. Nej, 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 nej. Nej, nej, nej. Åh, shit. Nu laggar allt. Vänta. Nu ser jag igen. Det är svårt. Kom igen. Och så flyger vi över. Och så flyger vi. Aha! Okej, okej. Så, nu. Kan jag inte komma förbi här? Kan jag inte komma förbi här? Nu förstår jag inte riktigt. Jag kanske skulle ner i det här hålet där. Eller? Nej. Jag fattar ingenting. Det är ett frågetecken där. Kanske en hjälp av något slag. Oj, shit. Vad stod det? There's no helpful advice for you here. Wow. Trollolol. Vad är det här då? Ah. Iron gate key. Aha, okej. Okay. Ah, nice. Whatever. Okej, okay, nu borde det vara lite enklare. Haha. Bitch. Gick ju bara. Just iron gate key. Så. Nu kan du komma förbi här, tror jag. Yes. Vad är det här? Men inte en till. Aha. Ah, ah, shit, oj, nej, nej, nu dog min son. Skit, ah, vad händer? Ah, nej. Oj. Ah, måste nog ta upp den där nyckeln, tror jag. Nyckeln som ligger här bakåt. Ah, kom igen, där. Så. Nu så. Det här blir mitt sista försök innan jag pensionerar mig. Åh, åh, spjut! Shit, spjut! Ah! Det är typ en lans typ. Man kan attackera folk med, men nu försvann den, så. Det var ingen idé. Ah! Åh, shit. Jag lever! Jag lever fortfarande! Fastän att jag inte ens var nära på det. Men... Ah, nej! Nu blir jag arg. Så, ni vet att jag kan bli väldigt arg, ni vet. Okej, okay, Iron Gate Key. Hur många gånger ska jag behöva göra det här egentligen? Jag är så nära varje gång. Ah! Haha! Björk! Då åker vi igenom här. Just Iron Gate Key. Det ser att det laggar så mycket nu, men... Eller, det laggar kanske inte så mycket, men... Aha! Det är mer lagg än normalt i alla fall. Han bara känner sig besegrad och trillad. Alltså, vad händer? Nej, han körde in svärdet, min son! Nej, au! Förlåt! Förlåt, min son! Okej, okay, du är fri nu. Fastän att din arm kanske är lite väck, men... Åh, oh, shit, vad stod det där? Jag såg inte vad det stod. Hjälp! Hjälp, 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 hjälp! Han var alltså inte så rolig ut. Jag såg inte ens vad det stod där. Hoppas det inte var något viktigt. Han bara dog. Large soul of a lawn mover man. Okej, okay. Kommer ju upp här då. Vad händer? Vad är det som ligger i vägen? Det är det fienden som ligger där.
Okej. Det förstår jag. Nu så. Bara kan få han att flytta på sig. Varför måste den här rutan vara i vägen? För det är ju väldigt onödigt tycker jag. Är det bara jag som tycker det eller? Jag tror inte det. Okej. Tar vi sats. Och så åker vi. Där är nu. Vilken röst jag fick. Jag känner mig så. Så mäktig på något sätt. Som att jag förvandlas. I'm Batman. Yes. Okej, okay, men det är svärd i vägen och det är därför vi inte kunde åka förbi. Åh, nu försvann den så himla skönt det blev. Vänta. Nu testar vi igen. Armen lever där, men det gör inget. Och så åker vi. Och så åker vi. Där. Så. Åh. Oj, oj, oj. Åh. Nej, jag lever. Jag lever. Jag lever. Jag lever. Och shit, jag lever. Jag lever. Hur kan jag leva? Ett ben att cykla med. Det kan inte vara lätt. Alla tider. Gyllene tider. Okej. Okay. Per Gessle. Här är bossen typ. Oh shit! Han kan kasta mig! Vet ni vad? Jag orkar inte. Det är inte att ge upp. Det är att inse vad livet handlar om. Dark Souls. Av. Ofjek. Yeah. Like that. Okej. Okay. Vad är det här? Ta bort musen där lite så. Vad ska jag göra för något igen? Åh! Ännu fler såna här rutor. Segway helmet. One. Tack så mycket. Kan behövas ibland. Åh shit, där skulle jag nog tagit lite mer sats tror jag. Åh, så vi bara springer. Springer höll på att säga. Jag sa till och med springer, men jag menade inte det. Åh shit! Spadar! Ah! Ah! Shit, de skjuter mig! Ah! Åh shit, det här är inte bra. I ansiktet med. Ja, ah, förlåt, förlåt, förlåt. Åh, shit, nu är jag död. Nu är jag så gott som död. Dö. Perfekt. Vad är det här för någonting? Spada, typ stop motion. Åh, om man bara inte trycker på den här så verkar det lösa sig. De här knapparna. Så bara flytta på de här pinnarna här. De är inte roliga. Alltså. Åh, shit. Ah, ah, ah. En hiss. En hiss! Utav sten. Nu skulle jag ha lite så här hissmusik på egentligen. Okej, okay, den stannar lite konstigt men det gör inget. Jag gillar hissar som stannar konstigt. Åh, oh, vad är det där? Vad stod det? Stay in front of the chest to open it. Ah, okej. Okay. Chamber key. Okej. Okay. Hur ska jag nu då? Ska jag ner här? Oj, oj, oj. Ah, nej, inte här igen. Inte här igen. Ah, skit. Ah, ah, nej. Nej, jag lever. Shit. Ah. Oh, hjälp, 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 hjälp. Ah. Ah. Kom hiss, kom hiss. Så, nu åker vi upp igen. Så. Och så stannar så här igen. Jag fattar inte. Varför stannar den så här? Vart ska jag? Sluta! Sluta vara så uppfogad! Jag vill ju bara förbi! Det här går inte! Hörru! Vad händer? Oj, shit! Nej! Hissen faller ner! Fått falla ner, hiss. Vi testar att åka hit igen. Det måste finnas något mer här man kan göra. Så. Det måste finnas någonting här som är användbart på något sätt. Jag typ åker på min ben så att den inte... Åh, så. Vad ska jag göra nu då? Ska jag ner igen? Jag åker ner, jag vet inte varför, men... Åh, inte igen, inte igen, inte igen. Åh, okej, okay, tack. Tack så mycket. Åh, shit, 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 shit. Vart ska jag? Nu åker jag tillbaka. Jag ska nog inte åka tillbaka egentligen, men... Jag fattar inte. Vi kan köra den igen sen om jag får lust. Har alla de här sådana jobbiga rutor i sig? Rap Battle 3, eller vad det står. Jag tror det står 3, jag vinner. Jag tror det. One, two, three, four. I'm counting on slow to make sure that you got it. See, I'm about to blow your mind, so remember who shot it. My name is Shashmoon, the Huang level editor.
My coat is slick and fresh, there ain't so competitor. Blaze my radar, let's never stop so fast. Since I saw your mama giving birth to your fat ass. Stop these newbie levels, they do nothing for us. They kick balls and shell us where chorus. Ooh, ah, ooh. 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 Ooh, ah, ooh. Ooh, ah, ooh. Ooh, ooh. Ooh, ah, ooh. Ooh, ah, ooh. Ooh, ah, ooh. Ah, ooh, ooh, ooh. You gotta think quick, so fit and keep up with the beat. We all do a grave injustice to our riffs that are too sweet. But my purpose ain't no rapping or scrapping, only teaching. See my concepts clean, so ask your rep and I'll bitchin'. My enemies with my dreams, they ain't a coachy ray. Blah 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 blah, your punk's loose criminal. And if you try to diss me, the white boy from start out, I'll say the epic fucking jump in the motherfucking mouth. Ooh ah, ooh ah, your palantas. What are you gonna have? What? Okay, Weird Frozen Cavern 1.1. Kör Indiana. Han är alltid bara i isgrottor, det vet vi. Help! I'm over here. Just come and save me. Antigravity, typ. Ungefär. Det är lite Indiana Jones-style på det här, ju. Det gör jag. Åh, hinner jag! Det var snyggt. Åh, shit alltså. En till hiss. Jag gillar inte hissar. Stannar ju så konstigt. Jag såg inte vad det stod där låtsas vi om. Au. Vad är detta? En isgrotta full av massa pilbågar och hissar. Jag fattar inte. Det är ingen pilbåge för sig. Det är en halpun. Shit, au. Hur kan jag leva? Hur kan man leva efter att ha fått en hel vagn på sig? Hej, sån man inte droga. Oh shit. Nej! What? Det där var lite lustigt. Okej, testa någon till. Oh shit. Ah, nej! Au! Testa och se om vi inte behöver dö den här gången kanske. Jaha, vi bara sakta ner lite. Nu blir det enklare. Så. Åh, akta dig för de där isblocken. De är inte att leka med. Det var nära. Varför spräcks den där för? Det kan man undra. Men ja. Ja. De här hissarna igen. Jag gillar inte dem. De är inte roliga. Okej. Vad är... Åh shit, nej, den skulle jag vänta på. Den skulle jag vänta på. Fel håll. Hjälp. Shit. Här går inte bra. Shit, om jag bara kan åka åt ett håll nu. Shit. Så, nu. Fel. Jag förstår inte hur jag kan leva det där. Överleva det där. Åh, shit. Åh, shit. Okej. Det är lugnt, det är lugnt. Spöke här. Va? Okej. Den där borde nog åka iväg nu. Åh, nej! Stanna kvar på den. Nej! Hjälp! Jag lever. Det är lugnt. Jag lever nog inte sen. Okej. Shit. Där, så. Det är kul att det där. Måste jag ju säga. Okej, så. Se om jag kan göra en sån här cool igen. Det var inte så coolt kanske, men... Hiss! Take me down. Take me home. Okej. Take me up i och för sig, men ja, samma sak. Samma sak. Håll tyst. Aj. Oj, nej! Shit! Hur kan han leva? Hur kan han leva? Jag klarade det. Nej, men... Allvarligt. Jag måste klara den här. Den här kan man ändå klara, det känner jag. Så på något sätt ska jag. Okej, där. Så. Sådär. Perfekt. Perfektamente.
Så. Sån här. Så där. Åh. Oh. Så. Ja, allting går ju som smort nu. Så. Ippe hissen. Nu kommer snart den där igen. Så man måste stanna lite på, tror jag. Så. Sen harpunen. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Och sen den där bollen. Ah, nej, inte alls. Ah! Jag failar alltid på denna. Varför måste jag alltid faila på denna? Jag fattar inte det. Nu kommer de där. Mitt ben ligger där. Ah, nej. Nej, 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 nej. Ha! Shit. Okej, okay, det är lugnt. Det är lugnt. Ha, så stanna, stanna, stanna. Och så åker vi upp. Nej, inte upp, men vi åker framåt. Men det är samma sak. Nu åker vi uppåt. Haha. Okej. Okay. Spänd ju. Så. Ja. Ah, shit, vad är det här? Vad är det här? Ah! Vad är det här? Oh, shit. Ah. Ah. Okej. Okay. Jag vet inte vad det här är, men... Au! Aj! Au! Okej, okay, jag måste avsluta nu om jag ska hinna alla resten av de här faktiskt, men... Awesome course, 7. Efter typ 15 minuter så går tiden så fort upp till 20. Det... Vad är detta? Jag har en känsla av att jag kört den här förut, men jag vet inte. Nej! What? Ah! Nej! Vad är det här? Bort med musen, tack. Så. Slow, slow, slow. Ha, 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 ha. Okej. Okay. Okej, okay, okej. Okay. Så. Och sen här. Så, okej. Okay. Det gick ju bra det här. Jag häger! Kanske inte. Oh, what? Vad är det här? Åh! Oh, hjälp! Nej. Jag skulle åka visst bakåt där. Eller jag skulle åka tillbaka där. Tyvärr. Men jag misslyckades ju med den uppgiften, kan man ju säga direkt. Åh, shit! Åh, shit! Shit! Shit, okej. Okay. Så. Alltså, de där bollarna är inte roliga. De där bollarna är inte alls roliga. Nu, så. Kan ni ens se mig? För den här för micken, ja, det kan. Jag blev osäker, men... Åh, ha! Ha! Det var nära. Man tror att den ska åka ner så här direkt när man kommer på den här, men man måste vänta ännu längre på den här, så det är så lurande. Så, och så tillbaka. Så, ska vi där. Så, och så kan vi åka här. Nu fick jag den här bollen på huvudet igen. Fast! Ah, shit! Okej. Okay. Så, well, it's so. It's so. Quite. Okej. Okay. Here. Nah! What? Run! Ah! Shit! Ah! Det här är lite Indiana Jones. Tycker jag nog. Ah! Ah! Anti-gravity! Bitch! Oh shit! Ah! You can't kill me! I'm invincible! Oh! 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 Jag flyger inte. Okej, okay, jag måste avsluta nu. Nu bara kör jag här för att vi ska hinna med alla. Headshotter! Shooter! Headshooter. Jag sa inte vem som gjorde banan, men det brukar inte bli mig så mycket om, som ni vet. Space shoot! Walk. Det gick ju bra det där. Restart! Jag kan inte gå. Jag vet inte, jag. Jag har inte kunnat det, men går det verkar lite svårt, va? Trycka jag på framåt och bakåt. Nej, det är svårt. Ah, ja, det gick bra. Fantastiskt roligt. Jetboy Extreme. Det låter jättekul. Det låter ganska episkt. Space, start and fly. Up, forward, down, backward. Shift, left fist. Control, right fist. Okej, okay, mycket att hålla reda på. Men... ska jag? Aha. Okej, okay, okej. Okay. Jag fattar. Åh, jäklar! Åh, shit! Ah! Hjälp! Hjälp! Jag bara sitter på kontroll och skift som det stod. Ah! Man åker fortare och man slår samtidigt. Åh, oh, shit! Ah! What? Ah! Vad hände? Åh, men hjälp! Det är ju episkt. Ah, men vad coolt det här är. Åh, oh, shit, vad händer med mig? Jag ser inget. Jag kan se någonting!
Ja, det gick bra. Ja. Ja, men det var ju alla banor. Då hann jag ju med alla i alla fall. Inom 20 minuter, nästan. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar om ni har någonting att säga. Så syns vi i en annan Happy Wheels. Så, hej då!